precis det som organisationen behöver nu. Vi får en bekräftelse på att vi är på rätt spår, att vi gör bra saker och att vi kan ta det med oss in i det förändrings- och omställningsarbete som vi och hela sjukvårdssverige ska göra. Det ger stor energi, stor kraft och vi ska verkligen vara stolta, med rätta stolta över den här utmärkelsen. Och det är ingen slump att vi får det för andra året i rad. I grunden har vi ju inte haft möjlighet att analysera siffrorna och att se, men det är helheten. Jag tycker det, och med de områden som Dagens Medicin väljer ut så tycker jag man speglar grunden för svensk hälso- och sjukvård. Det handlar om medicinsk kvalitet och det är avgörande för säkerhet i vården. Det handlar om tillgänglighet. Det handlar även om de här vardagliga sakerna, till exempel trycksåren som förlänger vårdtider och orsakar problem annars. Och sen handlar det också om det här med överbeläggningar eller utlokaliseringar. Hon sa lite specifikt att vi var bäst på överbeläggningar. Det låter lite här. Jag skulle vilja säga att vi i så fall är bäst på att hålla nere antalet utlokaliserade och istället försöka se till att patienten vårdas inom sin enhet när vi inte har vårdplatser. Det är vi bra. Jätteroligt. Och förstås kul att det lyfts det här som är allt vardagsarbete som alla här på sjukhuset utför. Det hör ju ihop med att vi har ett engagerat och ansvarstagande gäng här på alla nivåer, tänker jag. Jag tror det finns ett fokus på just våra patienter. Att man ändå faktiskt försöker med fantasi se till att den enskilda patienten i den enskilda situationen får det bästa vi kan göra. Det tror jag är ett fokus. Ja, det känns jättekul. Vi tycker att det är spännande att vi kunde bevisa vårt hårda arbete. Vi försökte göra allt att det skulle vara möjligt att uppnå målet, vårt mål, att försöka göra allt för våra patienter som är jättesjuka. Kompetens också, att vi försöker jobba i teamet, att alla är fokuserade på våra patienter. Och det är anledningen till detta, att vi kan jobba så effektivt som är just nu bevisat lite grann.